Och det är faktiskt väldigt intressant. När vi träffar de här ungdomarna runt om i hela Sverige. Det som händer, det är precis det ni är inne och berör här. Man får en helt annan förståelse för pojkens liv. Och det är väldigt skickligt. Det är Björn Boström som sitter högst upp där som har skrivit den här pjäsen. Väldigt skickligt skrivet. Första gången jag såg pjäsen. De ändå